Hej och välkomna till livet i ett berömt skepp. Ska ni få se hur vi har det? Så här ser det ut på kvällarna. När fru O lagar mat. Vad blir det för härligt idag? Idag har vi isterband med avokado och sparris. Fantastiskt. Här har vi då passagerarsätet. Med böcker och grejer. Så har vi två små lådor med ännu mer böcker och morötter. Och där kör man ju på fel sida. Här är vardagsrummet. Slash kontor. Slash lounge och ja, lite så. Här är kök. Skafferi och... Ja. Och vattengrej. Så här ser utsikten ut. Nästan varje gång överallt där vi stannar. Kullar och får. Och här är sovrummet. Det är en sån... nästan radiostyrd säng upp och ner. Den rör sig där. Oh, så går det när man stänger köket. Då blir det platt. Sen finns det även ett regnskydd där. Ja, det var livet på ett rymdskepp.